Ja, vi sender nu utanför Norrlandshuset. Norrlandshuset är kanske hjärta att jag kom för en gång det där som tror sig om och norrländska samstarv. Som vi alltid alla föringar är jag stolt över av. Vi följer oss som norrlandingar och som näka säger lite innanför det norrländska samstarvet. Så tog jag alltid till er öliga viktigt och tänkte så kvärt norrlandare i arbete vi så är det här mentorna Lea. Vi arbetar för något socialt. Några som fyller öliga nek kanske bara nu till det vi tar några marsna och föringar. Hur så kunde vi som föringar bjöa på arbete i Ursland eller Sverige? Hur så kunde vi knyta och kalla jalt och nu har vi tagit haft corona. Men hur så avvarskar det här hetta Norrland när ta i allt lucka nio och vi inte kunde inte vi sitta inte för att norra till nek vi föringar arbete i norra. Men hur så kunde vi ta gera det så att vi kunde få och sjómenn eller okkar folk som arbeider i norra lagt i norra. Så allt det här är en pastor av tog som det norrländska samstarvet snurr sig om.